Hallå, det är Ralf. Ja, hej, jag heter. Jaha, ja, hej. Har du Monica där eller? Vänta, jag sitter vid datorn precis här bara. Jag ska bara spara det här dokumentet jag håller på med här. Så ska jag klicka där. Ja, vad sa du för något? Jag söker Monica. Jaha, just det där. Ja, jag ska tänka lite här bara. Jag kommer ihåg att jag har gjort något sånt där. Vad var det för någonting? Varför fan skojar du med mig nu eller? Ja, just det. Ja, nu kommer jag ihåg det. Ja, bra. Hallå?